I Sverige släpper vi ut i genomsnitt 2 ton klimatgaser per person och år, enbart genom den mat vi äter. Många forskare har visat att vi i västvärlden behöver äta mindre kött, mjölk och ost för att minska vår påverkan på klimatet. Men om vi väljer närproducerat kött, minskar inte utsläppen då? Nej, det hjälper inte mycket. Det vet Elin Rös vid Sveriges lantbruksuniversitet. Hon är doktorand inom projektet Klimatmärkt livsmedelsbutik som stöds av forskningsrådet Formas. Den som ändå vill äta kött bör välja naturbeteskött, tycker hon. Ja, jag här tycker ett bra exempel. Här ser man ju tydligt att det går inte att utnyttja de här markerna till annan typ av livsmedelsproduktion, utan här är det smart att producera kött eftersom djuren kan gå och beta här och omvandla det här gräset då till kött. Så det är ett resurseffektivt sätt att framställa livsmedel på. Och sen är det också så att många av de rödlistade arterna som vi har i Sverige hittar vi i den här typen av mark. Och det krävs helt enkelt bete för att hålla de här markerna öppna. Annars växer de igen och de här arterna försvinner. Så att det här är en typ av produktion som är bra för den biologiska mångfalden, alltså bevarandet av växter och arter. Sen är det ju så här med den här typen av produktion som bygger på idisslare, det vill säga sådana djurtyper som kan omvandla gräs till kött och livnärelse på det. Det är ju då nötdjur och får och lamm. Och de djurslagen släpper ju ut mycket metan som är en kraftig växthusgas i sin foderomvandling. Så det köttet är ju mer klimatbelastande då än till exempel gris och kyckling. Men kycklingar och grisar, de äter ju kraftfoder eller spannmål som man måste odla på åkermark, och de kan ju inte, som en ko kan, utnyttja gräs. Projektet Klimatmärkt livsmedelsbutik studerar hela livsmedelskedjan från jord till bord. Inom projektet har Elin Rös räknat ut hur mycket koldioxid som släpps ut i samband med en måltid för 4 personer. I det första exemplet äter man köttbullar, makaroner, tomater, dricker mjölk och äter äpplen som är från andra sidan jordklotet. Då släpper man ut runt 8 kilo koldioxid. Men om däremot samma 4 personer äter kikärtsbullar, falafel, istället för köttbullar är utsläppet drygt 2 kilo koldioxid. Allt annat håller sig på ungefär samma nivå, även om man skulle välja svenska äpplen istället för utländska. Det verkar alltså vara smartare att äta falafel på kikärtor än köttbullar gjorda på nötfärs. Men hur ska vi som konsumenter kunna välja rätt bland alla varor så att vi äter klimatsmart? Som vanlig konsument så är det ju i princip omöjligt. Det finns vissa märkningar och certifieringar man kan vägledas av. Men vi är ju som konsumenter väldigt styrda av vanor. Och vi spenderar väldigt liten tid på varje vara vi köper i en livsmedelsbutik. Så att det finns en gräns till hur mycket vi kan veta och vad vi kan hitta. Det vi jobbar med i vårt projekt är att titta på vad kan handeln göra, vad kan butiken göra för att hjälpa konsumenten att göra ett bra medvetet val. Och det handlar ju dels om att kanske hitta alternativ till kött, att välja bort kött och att välja vegetabiliska livsmedel istället. Men också att välja bättre kött de gångerna man äter kött. Och då kan man ju jobba med hur man exponerar, hur man marknadsför, hur man skyltar och så vidare. Så här kommer vi att undersöka vilka typer av budskap som konsumenter kan fastna för och hur vi kan styra konsumenten mot ett bättre val av proteinkälla.